Kör fler än.
Fan vad jobbigt. Så fick jag inte igång hojen i starten heller. Nej, den startade och sen dog den när jag gav gång. Så jag kom inte nästan sist iväg. Ja, det var ju det. Det var en sak som var det? Ja. Ja, jag tror det var fler. Fem nästan.